Fabbe Zetterlund är, han har gått på is lite grann. Jag pratade med honom för några veckor sedan, då var han positiv, för då hade han börjat kört lite tuffare rehab fys och han tyckte det kändes bra. Men som sagt, där är det ju rehab och skydd då, som gäller, så får vi se vad det tar vägen. Men jag har sagt till Fabbe att finns det någon möjlighet så ska han spela VM. Det betyder att vi kommer ta ut den, han kommer åka med och sen får vi ta ett sent beslut. Han behöver inte ens spela. Han kanske inte ens behöver spela båda träningsmatcherna innan. Alltså någonstans kan han lämna klartecken 23 december, så då tar vi på det. Mm. Och där kanske vi till och med får vara med och gambla lite om han... Alltså det kan ju vara att han går paj. Alltså att han inte håller för 7 matcher på 10 dagar. Mm. Men jag tycker den spelartypen och framförallt den karaktären, den kommer vara viktig för oss. Han har ju ledaregenskapen också. Ja. Att han... Ja. Kan säga ifrån, ja. Och driva gruppen. Ja. Någonstans så är det ju att han någonstans så är det ju att vi ersätter ju inte honom med någon, alltså det är inte så att han tar plats för en Elias Andersson eller en Kalle Grun, alltså vi har ju ingen sån. Nej. Annan att stoppa in. Nej. Liksom. Så att på så vis känner jag att och jag tror att det var därför jag ville säga det, för jag tror någonstans så är det, kan vi hjälpa boosta rehaben på något sätt, så är det att han inte ska behöva fundera på VM. Nej, utan att han inte behöver gå runt och vara orolig, och det sa jag att det, som jag sa, finns det minsta möjliga möjlighet att han spelar VM så ska han spela VM. Mm.